God morgon. Kan jag säga det? Ja, det kan jag. 7:43. Jag är redan färdig. Jag ska egentligen börja göra mig i ordning nu. Nej, jag ska till tandhygienisten. Jag ska vara där 8:30. Och det sa jag ju igår. Jag upprepar nog, jag vet inte hur många gånger. Ja, vi visar ju dem lite igår. Titta så långa de har blivit. Alltså det är helt... Jag vill egentligen klippa ner dem för att de har ökat långa. Men jag ska, som sagt, ner till tandhygienisten. Jag har packat min ryggsäck med ombyte. Så jag ska bara hem om och hämta ryggsäcken helt enkelt. Den ska också följa med. Den ska jag också packa ner nu. Min dagbok. Jag måste skriva lite i den. När jag kommer fram. Jämte till igårdagens. I och med att jag känner mig ledsen fortfarande. Jag kommer nog göra det denna månaden som kommer. I och med att det är den första imorgon. Jag hade ju kunnat flytta som imorgon egentligen. Det hade varit så jätteskönt. För denna stressen jag gör med nu. Den är så olidlig. Jobbig. Jag hatar mig själv. Jag har glömt en sak jämt till nya källaren. Sablar. Jag hoppas att den sitter kvar till imorgon. Eller så får jag fixa med det idag. Vi ska skriva vår lägenhetsnummer jämt till en lapp. Så stod det att den skulle vara uppe jämt i ungefär en månad. Och jag är rätt snabb med att fixa med sådana grejer. Men det, jag har inte... fixat med det. Jag kan göra det faktiskt när jag kommer hem och hoppas på att den är kvar. Alltså jag har helt glömt bort. Annars får jag ringa till hyresvärden och säga att det stämmer med kolven och säga att det har varit väldigt mycket och det vet han om. Hyresvärden här att det har varit lite mycket för mig. Så... ja, sen blir det nog det blir, jag ska försöka gå ner till jobb. Jag käkar ju lunch hemma. Jag har ju ätit väldigt mycket tidigare idag. Jag brukar ju sitta och äta frukost nu. Alltså det är så fel. Alltså det är ju alltså en hel timme fel. Så jag lär ju vara hungrig när jag kommer hem. Jag har bröd här. Jag har knäckebröd. Alltså liksom det är okej. Det finns mat. Men det är ändå liksom den timmen gör jättemycket. Solen skiner. Det har varit 2 minus. Så jag är lite inne på att ta mina vinterkängor. Jag ska ta på mig om 4 minuter nu. Så att jag ska chilla lite. Jag ska se om vi kan göra ett sms ner till jobb. Om att jag kommer lite senare. Eller kan det koppla lite senare jämt till tiden. Det kommer jag messa när jag är färdig på varcentralen. Det är inte långt att skicka det nu. Det är det, nej, det är det nog inte. Det är ju måndag, så jag blir så förvirrad på dagarna. För när jag ringde förra måndagen och sa att jag behövde vara hemma för att jag inte mådde så bra jämt till lägenhetsvisningen. Det är en vecka sedan det var. En vecka sedan det var. Alltså, tiden går så jädrans hårt så jag vet inte vad. Helt sinnessjukt. Men i alla fall så... ja, vad skulle jag ha sagt med det? Jag vet inte. Jag har tvättat mitt hår idag. Jag ska tvätta det lite till. Jag fick tvätta det. Jag vet inte. Jag har sån pump. Jag jämte till min shampoo. Det är inget sånt jättefint shampoo. Jag har inte rör sånt 1000 kronor. Så det har jag inte råd med. Men... det jag har ändå med pump. Så att jag tog först en pump. Och sen tog jag en till. Och sköljde ur det en gång för mig. Och sen tog jag en gång till. Och sköljde ur. Så ja. Ska jag ta en gång till sen när jag har. Jag ska ner om till vårdcentralen som sagt. Ner om till jobb. Sen ska jag hem, käka lunch. Duscha. Lägga mig i soffan och ligga tills jag ska laga mat helt enkelt. Jag vet inte vad jag ska ta fram för mat. Jag åt kyckling igår.
Där är korv. Jag skulle kunna ta korv idag. Det skulle jag kunna faktiskt göra. Jag har inget bröd bara. Lite tråkigt. Jag måste nu föra över pengar också. Vi ses när jag har kommit hem för dagen. Hej! Klockan har slagit 12:43. Jag har ätit lunch. Jag var tandhygienisten. Alltså jag skäms så mycket över mina tänder fortfarande. Hon tog ju bilder. Och jag kände liksom att så, kommer hon säga någonting? Det är mycket rotfyllningar i alla tänder. Eller kommer hon, alltså liksom så här. Och så hon måste ju trycka på tandköttet för att se liksom. Det blödde inte så mycket som jag trodde. Det har blött värre. Blödigt. Så jag ska faktiskt försöka. Jag har ju tagit tandsticka jämt till lunchen på jobb. Strax innan jag valde att börja äta hemma. Så jag ska faktiskt börja göra det nu faktiskt. Jag har nog den där. Det är ju lite så att det spelar mig ingen roll om jag har en tandsticka precis här framför mig nu. Den kan bara ligga där och så använder jag inte den. och jag var mina timmar. Jag fick nya tandläkartider. Jag hade ju en sen tidigare. Sen fick jag en till tandläkartid och en till tandhygienisttid. För att ta bort lite tandsten. Och ja, men det var bara tandstenen hon skulle fixa med dig. Och sen hittade hon ett hål till utöver vad jag har. Så det känns verkligen att de vill. Jag fick den känslan. Jag kan ha helt fel. Men att de vill inte skicka iväg mig. Till den andra. Till Kristianstad jämst till tandläkare om de inte fixar till mina tänder. Och jag har inte haft ont. De vill ju att jag ska ha tandvärk innan jag ginger till dem och så här ju. Så att, men det är faktiskt en lagning här uppe som har lossnat. Jag tror att det är mina morötter som har gjort att den har gått av. Så där är hål. Och sen har det blivit ett hål i min tand. Så det är liksom, och vi säger här är tanden och detta är lagningen. Så detta har gått sönder upp i min tand. Men jag har inte haft ont. Det kändes när hon blåste på det med den här blåsgrejsen. Men det var inte den tandhygienisten som jag har haft tyvärr. Hon är så jäkla underbar, den andra tandhygienisten. Men sen när jag skulle då få den andra tandläkartiden utöver vad jag hade som sagt. Så sa jag vill bara ha den jag är skriven hos nu. För han ska sluta och jag ska flytta. Men han har gjort att jag inte mår så jättedåligt över situationen. Han har lyssnat, han har nu tagit sig till det jag har sagt till honom och så här. Så, det är skönt. Det är jätteskönt verkligen. Men jag kommer väl få lite tandläkarskräck igen. Jämt till det är en ny situation. Nya människor. Jag, som sagt, skäms över min situation och lite så här. Så att, ja. Men. Så är det. Och jag har ju kört eltandborsten. Jag hade någonting här. Här har jag inga tänder här. Så hade jag någonting där på sidan faktiskt. Och jag sa att jag ska vara noga där nu. Och jag har varit jättenoga där tidigare. Men jag kanske har inte tänkt på att ta där nu. Nu en tid. Men jag ska fokusera där. Jag ska sätta min eltandborste där. faktiskt. Jag hoppas att min tandläkare ser någon skillnad. Jag ska dit redan nu på onsdag 10:10. Det är liksom bara
Okej. Redan. Shit. En dag paus. Och sen ska jag dita på torsdag nästa vecka. Ska vi se här. Onsdag. Morgon. Nästa torsdag. Och torsdag efter det. Så liksom. Jag är så stressad över hur jag ska lösa det med nycklarna nu. Allting blir ju denna månaden. Åh gud. Yeah. Vilken hicka. Shit. Den får jag snabbspela så blir det i. Men jag ska hoppa in i duschen. Jag är ju rakryggad. Nej men alltså. Varför fick jag inte denna tandläkaren tidigare? Men han har varit skriven i Malmös kommun. Så jag vet faktiskt inte varför han sökte till oss i denna kommunen. Men han är. Men de skulle gå upp mig. Oh my god. Jag är den enda tjejen där. Och så säger de Emma. Och jag liksom bara, nej. Nej, nej, nej. Och så gick hon tillbaka till datorn och så läste hon, Kim? Gett ska vara gett. Alltså seriöst. Det är ju bara tre namn att välja på ju. Rebecka, Emma eller Kim. Ta in i högen. Oh my god. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Yes, yes. Nej, jag som sagt ska hoppa in i duschen. Och sen ska jag gussa ner mig i soffan. Och sen får jag sovmorgon imorgon till 7. Jag är lite inne på att kanske ligga till kvart över. Jag har inte så mycket tvätt. Men jag ska fixa i källaren imorgon. Alltså jag är så taggad. Alltså seriöst. Jag är så taggad. Så jag. Ja. Om jag inte hade varit uppe. Så tidigt som jag hade varit idag. Så. Men åh. Alltså nej. Som jag rätar mig ibland. Jag vet inte vad hon gör hos oss. Jag har ingen hjärnans aning. En lärare från Särvux här, de har enat till Särvux, men alltså de har hetat Särvux i så många år utöver vad Lund och Malmö har ändrat liksom, så att jag fortsätter faktiskt att säga det, men i alla fall så hon var jättebra, men jag var så trött. Och det är inte så konstigt om man inte är van vid att stiga upp vid den tiden. Alltså det var så länge sedan jag steg upp vid 6-tiden. Och det var när jag tränade. Och jag har inte tränat på gym på snart 2 år. Alltså jag har egentligen tappat räkningen, men det är många slänga 2 år. Alltså det är ju, oh my god. Jag slutade träna jämte till Corona. Och Corona har ju varit i 2 år nu. Är det 1,5 år snart? Skäms på mig. Nej men alltså. Nej. Faktiskt inte. Jag har haft korstränaren här ju. Så att, men den har inte tagit lika mycket. Och jag måste köpa den andra korstränaren jämte till flytten. För jag tänkte att de skulle ta den också. Jag vet inte hur jädrans tung den är. För jag vill inte att mamma ska ta den i sin bil. Eller så kanske vi gör det ändå. Jag ska fråga vad hon tycker. För mig spelar det faktiskt ingen roll. Mer än att jag vill inte bära. Jag vill inte det. Så fall blir det kanske att vi köper den. Och sen kör vi direkt till. Jag åker ner. Köper korsskönan. Och sen kör vi upp. Oh, och sen käkar vi middag där uppe och sen kör mamma hem och bara, kul att du kom. Oh,
Ja, nej, usch, fy och bla vad jag är mör i huvudet. Så jädrans mör i huvudet. Men jag känner mig så glad. Alltså jag gör det, jag känner mig jätteglad. Trött men glad. Jag kommer att ligga och småle i soffan sen. Jag ska bädda upp. Så jag inte gör det in i det sista. Så ja, nej, det är helt sinnesfritt. Men i alla fall, inget nagellack på mina naglar än. Jag har filat dem när jag är på jobb, men det blev inte så svårt att fila nu sen de har blivit starkare. Det är ju så skönt. Men, och nagelbandet, det är inte lika irriterande som det brukar vara i heller. Så det är som, ja. Till det ena, till det andra. Jag avslutar. Jag ska äta korv till middag idag. Jag ska steka den lite hårt idag faktiskt, har jag tänkt mig. Eller hade jag stekt korv sist? Jag vet inte riktigt vad jag ska ha till. Om jag ska bara göra någon sallad. Ja, vad är det jag har? Gurka, tomat, lök och svamp. Ja, men det blir ju en liten sallad där. För grönsallad har jag faktiskt inte. Jag brukar ju köpa sån mixpåse. Så, men det har jag faktiskt, jag gjorde det nu för, vad blir det nu, 2 veckor sedan. Ja, det blir det, till helgen blir det, i och med att jag handlar så. Alltså, shit vad vi, alltså jävla. Alltså jag ska snart flytta, det är den första imorgon. Så, imorgon är det en månad kvar tills flyttlastet går ungefär, jag har inte sagt på datumet, men. Alltså den 1 april, jag kommer ju ha hjärtat i halsgruppen. Alltså shit, om jag känner mig stressad. Nu har pulsen ökat. Men innan låg den på 70 någonting, nu ligger den på 89. Men om jag känner mig stressad när jag ligger liksom runt 90 i puls, som sagt. Alltså jag kommer ju. Ja. Jo. Men jag vet inte hur det blir med Sandra. Där är jag så jättestressad. Det blir ju i och för sig helg. Vi ska fixa med, vi ska slänga saker och ting. Jag hade ju bokat in helgen innan jag skulle flytta. För att det var lättast att göra det där, kände jag. Mamma blev stressad för att det var så nära inför flytten. Men jag har inte tänkt. Jag har bara sagt ett datum. I och med att inte jag flyttar den 1 april så tänkte jag, då kör vi den helgen där och sen flyttar jag på måndagen. Jag är ju ledig oavsett, så jag tänkte att vi skulle fixa med skrotet, handla och sen är jag ledig och sen ska jag sova på soffan söndag till måndag. Så jag har faktiskt bestämt mig för att göra det. Faktiskt jämte till madrass och allting sånt så det liksom är cleant. Allting är nedpackad utom 2 kuddar typ eller någonting. Jag vet inte hur jag ska göra där. Jag vet inte om jag ligger. Alltså jag är lite inne på att halvligga. Halvsitta upp jämte till situation faktiskt. För jag kommer nog inte kunna sova nu bara. Bara ligga och vända och vrida i sängen. Alltså om det är så att jag inte kan sova i soffan och känner att jag måste lägga mig ner i sängen så gör jag det. Då tar jag min kudde och täcker och lägger mig i dagarna. Och försöker vila liksom. Men herregud, en hel månad kvar. Sluta. Vi ses imorgon med ny uppdatering. Så får ni ha en bra eftermiddag kväll. I och med att jag går och lägger mig och vilar så säger jag redan nu godnatt och sen går.